Kryf-TV presenteras av Best. Allt inom brand, el och säkerhetsteknik. Euronix Kallinge Radio. Allt inom ljud, bild, telefoni och data. Sign Company. Solfilm, bildekor och skyltar. OKQ8 i Ronneby. Har öppet alla dagar till 24. För dig och din bil. Dreaming People. Allt inom ljudteknik, ljud och musikproduktion. Tjena Blitzand. Tjena, tjena. Jag nåddes av den glädjande nyheten att du har valt att skriva på kontrakt med Cape Hockey. Hur känns det? Ja, det känns jättebra. Det ska bli skönt att komma tillbaka till Kallinge-Ronneby och få bo där och få spela hockey igen. Så det känns jättebra. Vad var det som fick dig att välja att skriva på för Cape? Ja, i första hand så är det väl utvecklingsmöjligheterna. Vi får träna mycket och vi har möjlighet att kunna utvecklas, och det tycker jag är perfekt i den åldern som jag är fortfarande. Så att det är väl framförallt utvecklingsmöjligheterna. Och sen så är det allting runt omkring som jag tycker är bra också. Det är bra grabbar, bra ledare runt omkring där, och så är det ju väldigt bra fans också. Så att så är det. Men så här med lite distans som har gått, hur kan du summera dina egna insatser i Cape? Ja, jag tycker jag började väldigt trögt. Vet inte riktigt, det funkar inte riktigt för mig tycker jag, men efter jul så känner jag att jag kom igång lite mer och fick lite mer självförtroende kanske. Om man ser över hela säsongen så är det väl i alla fall okej. Okay. Godkänt kanske, men jag vet att jag kan mycket bättre än så. Men vad tror du om lagbygget så här långt? Ja, det är lite kvar att göra där runt laget, men jag hoppas att det är i stort sett samma lag som kommer tillbaka som från förra året, och så vi får se vad som händer. Då tackar vi dig för detta lilla pratstund, och så önskar vi lycka till så syns vi till sommarna. Ja, det gör vi. Tack så mycket.